skall du din hedning ha nog till din ledning så ring EB. Sexern och enern och åttern och tyvern, de ger EB. Kobber och kroker och hacketall, stolpe sko, stolpe tall, vajer och slick ifrån Mandidal. Allting du får utan trar, ring EB. Du har ju listen slå och se, ring EB. Allting med en gång och på ett steg, vipper och sträckfiskar klämmer tin, advarsel skilter som tåler var vind. Ring EB. Försök det så kan du själv se. Fra sikring du liker till krulltank var piker, det gör EB. Riksen med tanter och lyttern till tanter, det gör EB. Blykabel, ringledning, kul och trå, boxer, rör från A till Å, snöpsler och bryter med A och på. Det du vill ha kan du få, pröv EB. Det vi har räckt värt att se, pröv EB. Allt är i pressstopp och väl så det, boxer på intakt med trakter till, lätt att montera och sikra emot till. Pröv EB, så får du nog det som ska till. Fra fin isolator till stor transformator, det har EB. Topphapp till lina och tomfyr till Stina, det har EB. Allt som levereras är approbé, inspicerat, kontrollerat. Intet är gott köps men up to date. Prisen är icke för fet. Bruk EB, du kommer aldrig att angra det. Bruk EB, gör som de andra, försök och se. Kundernas önske är EB:s lov. Därför hus EB när du har något behov. Skål, skål, skål. Vi kommer nog bara i tåg.